Okej, nu ska vi alltså till den där basaren där Åsa och hennes kompisar samlar in pengar till invandrarkvinnor. Och det slår oss att det kanske är just det som är Åsa. Att hon har någon slags lantlig fundraising-aura. Nu kommer jag med Filip och Fredrik från TVn. Ja. Får vi stå och filma lite grann? Vi gör ett litet porträtt på Åsa. Ja, visst får de det. Alltså, för Åsa så får du göra vad som helst. Men för dig då? För mig? Ja, ja, men alltså när det gäller henne så har jag precis vad du vill. Vilken otrolig livsglädje du ska. Är det du som är Jana? Ja, det är jag. Hur har ni träffat varandra? Hur känner ni varandra? Vi har jobbat ihop och sen har vi umgåtts tajt. Ja. Sen, jag vet inte när. 40 kronor har sålt för, men jag fick 50. Det kom en man här i morse. Han skulle inte köpa något, men han 27 kronor fick vi. Han bara skänkte det. Fan, jag har ingen cash på mig, annars hade vi också skänkt någonting. Du är en sån där med bara kort. Ja, men så kontant. Ja. Så Fredrik, han är en väldigt välbetald programledare. Ja. Något ska jag köpa. Jag trodde du skulle ge en all cash. Du står här som det ska regna manna från himlen. Jag vill ha något utbyte, det sa du väl? Nej, men herregud, du får ju bara med och filma här och se och allt och välja saker. Och så har du inte gratis vandring. Tack. Ja, när du tar mig för givet, känns det som. Så här snabbt i vår relation. Är det drinkluder? Du måste lägga upp det här på ett bra sätt. Filip sa att du var ett så kallat drinkluder. Drinkluder? Precis. Ibland när man står i barer så står det ibland tjejer och bara säger bjud mig på en drink, bjud mig på en drink. Jag har ju inte så stor erfarenhet av det. Nej, men istället så tigger du pengar så. Du fick ju. Ja, visst. Men ta ett cashluder liksom. Nej. Men vi skojar ju. Vi talade tidigare, jag och Filip, om gruppen Baden Baden. Känner du till dem? Nej. Dåligt. Vi har nu en dröm att söka upp, vad heter sången bara? Stefan Edlund. Stefan Edlund. Och att han blir nästa person som vi följer i den här serien. Vad tror du om det? Jaha, säger ungefär. Ja, men... Så fort vi inte pratar om dig så blir du så tappad. Nej, när blev du så fruktansvärt självupptagen? Tycker du att det är en bra idé att vi söker upp det? Det är säkert en bra idé. Ja. Men alltså... Du bryr dig inte? Nej. Inte ett jävla skit bryr du dig. Nej. Tycker du att det är en bra idé att vi ska träffa Stefan Edlund eller inte? Jag bryr mig liksom inte om det. Du måste ha en åsikt om det. Nej, för det är ni som står här. Ni kan ju gå om ni vill. För jag kommer att stå kvar. Så, men... Man ska vara precis som ni är, tycker jag. Ja, men jag trivs med mig själv så här. Så att jag menar, det har vi förstått för länge sedan. Nej. Förfina er vänskap. Ja. Och så lämnar vi er här i sticket för att träffa Stefan Edlund. Ja. Lycka till. Jag måste krama om Åsa och säga tack. Tack så mycket. Underbart att träffas. Hej då. Detsamma. Tack. Hej.